Delade meningar i Borgholm idag efter beskedet att valet måste göras om. Succé för tågtrafiken när SJ lämnade över till länstrafiken. Hjortar istället för kor, kanske ny lönsam framtid för småländska bönder. God kväll och välkomna. Allra först ska vi berätta att Eksjö kommun inte har några pengar kvar. Kommunkassan, den är tom. Men de anställda kommer ändå att kunna få sina löner till jul. För vid ett extra möte med kommunstyrelsen imorgon ska man besluta om att låna 5 miljoner i en bank så man kan betala lönerna. Eksjö kommun med borgerlig majoritet har inte höjt skatten på snart 10 år. Men har de senaste åren haft en hel del stora kostnader för bland annat nytt värmeverk och ny simhall. Ja, gårdagens beslut att kommunvalet i Borgholm på Öland ska göras om i vår, det möts idag med blandade känslor. Valnämndens ordförande, han säger att han tänker avgå. Och småpartierna i Borgholm, de är nöjda och vädrar nya framgångar. Och Borgholmsborna själva, ja, de säger så här. Kommer du att gå till valurnorna? Ja, det kommer jag att göra. Vad tror du Borgholmsborna kommer att göra gemen? Ja, jag tror att de kommer att göra det allihopa. Vem kommer att vinna på det då? Ja, inte blir kommunens bästa i alla fall. Nej. Tror du det blir många som går och väljer? Nej, det kommer bli färre. Det kommer det bli. Jag tror inte det blir så många som är intresserade av att gå en gång till. Vad tror du dina kompisar säger? Kommer de att gå och välja? Tveksam. För har de gjort det en gång så räcker det. De Borgholmsbor som går till val i mars någon gång gör det eftersom valnämnden i Borgholms kommun agerat helt fel enligt vallagen. De valsedlar som det lilla oppositionspartiet kommunens bästa använde var inget uttryck för propaganda enligt valprövningsnämnden, och genom att förbjuda valsedlarna i lokalerna agerade valnämnden fel. Det här fick alldeles för stor betydelse för valutgången enligt valprövningsnämnden, och den ansvarige för att det blev så här är inte alls glad idag. Ja, det tycker jag inte. De får ju finna sig i det. Det som är gjort så är det gjort. Vad betyder det här för valnämndens arbete nu för framtiden? Kommer en sån som du att tvingas avgå, tror du? Tvingas gör jag ju inte. Jag avgår frivilligt. Du tänker att göra det? Ja. Valnämndens ordförande avgår alltså i bitterhet över valprövningsnämndens beslut. Och när det nu blir omval är risken uppenbar att de etablerade partierna förlorar röster medan småpartierna tjänar på ett nytt val. Men Miljöpartiet, som gick kraftigt framåt i septembervalet, tycker ändå att det känns osmakligt idag. Det är lite löjets skimmer över det här. Det får jag säga att det är. Hur då menar du? Ja, det... Jag tycker man skulle ha kanske godkänt listorna som med facit i hand i alla fall, som kommunens bästa vill lägga ut, och att ett överklagande i så fall har kommit från ett annat håll. Det är en från kommunens bästa som får vinna ju en prestigeseger här på orättfärdig grund, tycker jag. Stefan Witt syftar naturligtvis på partiledaren för kommunens bästa, Per Lublin, men eftersom han inte vill ställa upp i bild idag kommer kommentaren istället ifrån partiets enda företrädare i fullmäktige. Jag vill ge uttryck för en enorm glädje att valprövningsnämnden har tagit det beslut de har gjort. Det vittnar om att det fortfarande i vårt samhälle finns en ambition att bibehålla god demokratisk ordning. Och det kom perfekt så här innan jul och nyår. Du är inte orolig att du som enda kommunens bästa företrädare också kommer att förlora din plats i nästa val? Nej, det är jag inte orolig för. Och det datum som främst diskuteras för omvalet i Borgholm är söndagen den 16 mars. De så kallade krösatågen i Småland har blivit en riktig succé. Sen Jönköpings länstrafik tog över persontrafiken på två banor som SJ annars skulle ha lagt ner, så har antalet resenärer där ökat mycket kraftigt. Och det här, det beror naturligtvis inte bara på de glada färgerna på tågen. Färgglada tåg och fler turer är två av orsakerna till krösatågens succé. Det tror man på länstrafikbolaget i Jönköping, som idag presenterade sin utredning om tågtrafiken nu under hösten. Det var i somras som länstrafikbolaget tog hand om tågtrafiken på sträckan Jönköping-Vaggeryd-Värnamo och på sträckan Nässjö-Vetlanda-Åseda. Motbudet från SJ hade varit nedläggning av banorna, men i och med att länstrafiken tog hand om trafiken
så ställde SJ upp med pengar för upprustning av spåren. Och det har alltså visat sig bli en riktig satsning. Antalet resenärer på Åsedabanan har ökat med 75% och antalet resenärer på Värnamobanan med 50% under hösten. Fler turer, upprustade hållplatser och tåg i glada färger tror länstrafiken alltså är de viktigaste skälen till Krösatågets framgång. Länstrafiken tror också att det var lättare för dem som ett litet bolag än för SJ att genomföra de här förändringarna. Och eftersom det här också är första gången som ett länstrafikbolag tagit över tågtrafik från SJ så kan det här naturligtvis också ge argument för de som slåss mot järnvägsnedläggningar. Alternativet att gå över till buss behöver uppenbarligen inte alltid vara det enda eller det bästa. Tåg, det handlade det om också idag på den stora turistkonferensen i Växjö. Bred turism på smalt spår var mottot, men frågan är om inte tåget redan har gått på smalspåret. Vägbyggen på banan och dåligt intresse från Vimmerby och Västerviks kommuner verkar ha satt stopp för hela den här idén. Men ändå så finns det entusiaster kvar som tror att det nya järnvägsbolaget faktiskt ska få köra tåg mellan Västervik och Växjö igen. Igår bröt SJ upp räls på smalspårsbanan i Väderum norr om Hultsfred. Det var visserligen bara 15 meter räls som togs bort, det som låg över den smala vägporten. Men spåret är nu brutet. Och sen har Vägverket också schaktat bort banvallen och gjort en bred öppning för den nya landsvägen. Ändå sitter idag optimisterna och planerar för en stor turistsatsning längs hela smalspårsbanan från Glasriket till Blåkusten. På turismkonferensen i Växjö fanns alla de som redan är överens om hur bra idén är. Men mycket få av de som hittills hindrat planerna och som måste ändra sig om något ska bli av. Från SJ till exempel fanns en lokal chef utan fullmakt att sälja banan. Och från Vimmerby och Västerviks kommuner fanns ingen. Nu hoppas smalspårsvännerna istället att allmänheten och framförallt näringslivet ska satsa pengar i det nya järnvägsbolaget. Och med på konferensen idag så fanns en representant från näringslivets nystartade företag för turism, Winwin, som ägs och stöds av kontokortsföretag, kooperationen, ICA, Saab och Volvo bland annat. Alla dessa engagerade människor som vill driva den här turistbanan, de behöver ju pengar och så komma till beslut och få igång någonting. Är näringslivet berett att ställa upp det? Det är möjligt och det kan jag inte säga någonting om, men jag ska försöka att ge ett svar på det om man nu kommer med propån att vi skulle ställa upp genom Winwin. Kan man säga att näringslivet i alla fall är intresserat av det här projektet? Det vet jag inte heller. Men vi är intresserade av sådana här uppslag och vi är intresserade av den entusiasm och den energi som bland annat har bringat ner mig hit till Växjö i en mycket hektisk uppbyggnadsperiod av Winwin. Och vi kan tillägga att det nya järnvägsbolaget på bara några dagar har lyckats förhandsteckna aktier för omkring 200 000 kronor. Men man behöver sälja aktier för åtminstone 1,2 miljoner. Oskarshamn kommer att få behålla stora delar av sin Gotlandstrafik. Det förslag som statliga transportrådet imorgon lägger fram, det går enligt vad Smålandsnytt erfar ut på att Oskarshamn får ha godstrafiken till och från Gotland kvar hela året. Medan passagerarfärjorna däremot bara kommer att gå på veckosluten om vintrarna. Det är nu klart att Sävsjö sjukhem ska bli konferenshotell. Den nya ägaren är i hotellbranschen och har huvudkontor i Borås. Hur många av sjukhemmets personal på 30 personer som kan få jobb i det nya hotellet, det är dock inte klart än. De 50 patienterna på det privata vårdhemmet Nömmekull utanför Nässjö har stora chanser att få bo kvar, trots att hemmet idag begärdes i konkurs. Det tror konkursförvaltaren som menar att vårdhemmet är så modernt att det bör gå att hitta en ny köpare. Över jul- och nyårshelgerna fortsätter i varje fall verksamheten på Nömmekull som vanligt, både för patienterna och personalen på 40 personer. Hjortar istället för mjölkkor, ja det kan bli räddningen för många ekonomiskt pressade smålandsbönder. Det tror i alla fall lantbruksnämnden i Jönköping. Redan idag är det större efterfrågan än tillgång på hjortkött.
och det anses minst lika bra som vanligt nötkött eller varför inte julskinka. Här i Småland så finns det idealiska förhållanden för hjortuppfödning, så kanske blir det här en vanlig syn i framtiden. Förr var hjortjakt en hobby för kungar och adeln. Idag har hjortarna börjat ersätta mjölkkorna på våra betesmarker. Köttproduktion genom beteshjorta är ett lönsamt sätt att utnyttja betesmarker som annars skulle bli granplanteringar. Hjortarna själva bedriver en aktiv landskapsvård och större hjorthäng ger tillfälle till jakt. Kort sagt, hjortavel i stor skala är ett utmärkt komplement till det traditionella lantbruket. Ja, vi har hållit på nu i 5-6 år och man kan säga att det är enbart positiva erfarenheter vi har av hjortar, både som dov- och kronhjortar. Det är ju en smaksak vilket man väljer. Men som alternativ till andra betesdjur så har vi funnit det mycket positivt, men just med tanke på att de behöver ju inte den här dagliga tillsynen riktigt som andra djur behöver. Och om man då dessutom har lämpliga marker så tror jag mycket på att det kan vara ett alternativ för speciellt den småländska bonden. Carl Otto Werneskog är läkare och deltidsjordbrukare. Han har ett hundratal hjortar, både dov- och kronhjortar, på sin gård i Anneberg utanför Nässjö. De största kapitalkostnaderna utgörs av inköp av djuren samt inhägnaden av området. På driftsidan är det utgifterna för stödfoder och det egna arbetet som är störst. Men den totala kostnaden för ett häng på 15 hektar eller cirka 45 djur är inte större än för en enda båsplats i lagården omkring 50 000 kronor. Därför kan hjortavel i Småland löna sig, inte minst för de mjölkproducenter som nu måste göra sig av med korna på grund av mjölköverskott och på grund av statlig jordbrukspolitik. Är det god efterfrågan på hjort och hjortkött? Ja, på själva hjortköttet det kan vi inte tillmötesgå den efterfrågan som är för närvarande. Och sen säljer vi ju en del livdjur också, just med tanke på att det är många nu som sätter upp häng i hela Sverige, så är efterfrågan på livdjur större än tillgången. Och på lantbruksnämnden i Jönköping, som nu har börjat intressera lantbrukarna för hjortavel, har man funnit ett mycket positivt gensvar. Hjortarna kan betyda att inte flera småländska jordbruk slås ut. Det kan vara en möjlighet för lantbrukarna att kunna få behålla sitt lantbruk och att framförallt att få behålla sina betesmarker och för Sverige att få ha sitt vackra öppna landskap. Så tennis, det blir inte helt oväntat två smålänningar som spelar Sveriges singlar i Davis Cup-finalen mot Västtyskland med början på fredag. Mats Wilander och Stefan Edberg. Det bestämde förbundskaptenen Hasse Olsson nere i München idag. Däremot så är dubbelparet inte uttaget än. Vädret imorgon, det ska först bli mulet, säger SMHI. Och det kan också snöa lätt i östra Småland och på Öland. Men under dagen ska molntäcket lätta så småningom och sen blir det mest uppehåll. Dagstemperatur mellan 0 och ett par plusgrader. Ja, vi har lite tid kvar så jag hinner berätta att ikväll så berättade vi att det råder delade meningar i Borgholm om att kommunvalet måste göras om. Att det blev succé för tågtrafiken på ett par sträckor i Småland sen SJ lämnade över till Jönköpings läns trafik. Och att hjortar istället för kor, det kanske kan bli en lönsam framtid för småländska bönder. Det var allt för ikväll. Vi hoppas ni ser oss imorgon igen. God kväll.